fått ett härligt paket. Äntligen andra vågen i Call of Cthulhu Sverige. Har första uppsättningen här, utredarens handbok. Eller ja, kan gå igenom det här. Karta. Kartor i Sverige. Stockholm. Affisch. Utredarens handbok. Tjurmannen från Kungsskär. En seans i Stockholm. Och då grundboken. Väktarens handbok. Fantastiskt snygga omslag. Jag har verkligen lyckats med det. Olerat. Och då är det intressant vad som kommer här nu i andra vågen. Blivit lite försenad på grund av pandemin och allting. Först deras tärningar. Ska vi öppna de här lite kanske? Det är spännande. Hoppas att det ljudet är alldeles för burkigt här nu i och med att jag det är inbyggda mycket där. Se om jag kan zooma in på det här. Här bild. Lite ljus på. Lite svårtydda men inte fullt så dåligt som det brukar vara på. Det är en gimmick såklart. Men jag är van vid mycket betydligt jobbigare tärningar från Games Workshop. De här kanske går att använda ändå. Den här T10 är jag ju lite mest tveksam till. Jag hade jag önskat att man prioriterade läsbarheten. Framförallt. Man kommer spela i rätt mörka miljöer. Ja. Jag hoppas det här ändå funkar. Jag ser just hur nära jag kan visa upp de här. Så att ni förstår problematiken. Jag älskar eldesignsen. Jag antar att det hamnade på sexan. T6 kanske den kan använda. 2 T6, 3 T6. De andra, om jag tar T20 till exempel. Ta nummer 18 där. Det blir för bökigt. Jag kommer nog avstå det här. Men det betyder ju inte att de är obrukbara. Det är bara personlig preferens att jag prioriterar användbarhet för design i det fallet. Oh, kortlek. Jag är mest besviken i den här utgåvan här, eller den här sista. Får man till något ljus här också. Så att det inte blir en sanity-lek alls, utan pokerlek. Snygga pokerkort, men då sådana valörer är lite tråkigt. Lite extra tråkigt. Återkommer samma kung. Ja, det var ju också väldigt lyckligt. Det är inte så många unika motiv då. Det är samma bild på kungarna, damerna och knäktarna. Och en bild på S eller en bild på Jokern. Ja. Ordat om det. Så här ser då t-shirten ut. Det är så stor så den inte får plats på bild. Fin finemang. Den visar jag stolt upp. Här har vi en spelledarskärm. Och det är paketet även 6 kartor och sjökort plockade från 1920-tal. Bordeskär, Gullmansfjorden, Göteborg, Skåne, Stockholm och Öresund. Då vi öppnar det här. Thank you.
Vad synd. Kopia. Översiktskarta över Kitulus, Sverige. Skåne. Skåne. Bohuskusten där då. Yesterday! Spelar du skärmen? Upp och ner. Så vi igenom vad som finns på baksidan här. Sinneshäl och hälsa. Bestämma svårighetsgrad, vapen och skydd, stridsskador, sinnehälsa och jakt. Där är det då. Och spelarna ser himmelskt monster här då. Tentaklar och spindelben blandat om något annat. Vad är spelarna här under till då? Läcket. Det var lite lättare. Lektyr här. Nattläger. Åh, de är fina färgmotiv. Inte heller hardbound. Fredmans epistlar, men desto tjockare. Ja, samma motiv som spelade här. Spoila för mycket här nu, men färgbilder blandat in i den också. Fin produktion. Gillar det matta omslaget här. Spelformulär. De var ju väldigt simplistiska, men säkert användbara. Fram- och baksida. Det är inte alla som trycker det. Obeväpnad står förtryckt som standard. Känns väl mer klassiskt. Se där. En kalender för 1926. När kan man återanvända den här då? Jag skulle vilja ha en sån här kalender för i år. Läcket. Det gillas. Vad är det här då? Är det tryck? Nu ser man om man får upp det på något bra sätt. Utan att förstöra. Jag glömde att det följde med. Tryckta motiv. Läcket. Så här. Det var jätte... Det var en osk. Det är sån.
Eller vad står det? Ovarsson. Ola. Olarsson. Det är svårt att läsa. Larsson. Ah, ett O i början. Det är Oskar Larsson. Jag får kolla vad jag som gjort det här. Riktigt snygg. Ja, just det. Det är samma som jag tyckte. Som är svensk producerad också såklart. Jättefint. Ja, det var bra. Den svarta sviten då. Också ett riktigt gediget kompendium med. Är det fler äventyr eller är det... Mörkret är en fristad för hemligheter att växa ostört. Det kan gömma den stjärna som smälter köttet från din kropp. Det kan gömma en besökare från rymden som snart är färdig med sin rustning. Och det kan gömma svaret på varför vuxna män beter sig så som i en saga av bröderna Grimm. Det är tre äventyr, Svart som sot, Obygdens tempel och Bjurlidsdjupet. Riktigt vackert. Blandat med fotografier också. Som allt i den här katolska Sverige då. Sviten. Och det sista i det här paketet är vad är det här? Aldrig mer pamflettäventyren. Jag sparar nog så här tills jag bort. Det är spoilers alltså allting här. Borde jag dess visat baksidan på. Så det är små. Jag tolkar det som kommentscenarioaktiga äventyr, så jag kortare one-shots. Oh, man kan få alla här på en bild. Vad tycker ni? Har ni backat? Eller har ni inte backat och varför? Ångrar ni att ni inte backar i så fall? Ja, det var kul att veta. That's it for me. Over and out.